welcome to the most secretive of morning shows. My name is Sean Connery, but you may know me as 007, James, James Bond. I have the honor of presenting a legend, a man of men, a man who I would love to sleep with, and who women would like to cuddle. Here he comes, ladies and gentlemen, King Julian. Oh, thank you so much! You're beautiful, Sean, even though you're super old. I have the honor of presenting to all of you out there, get yourselves out of your beds and get ready to have a really crazy Thursday! Och med det då, Simon, ja, på Petri Nyheter. Det är som vanligt fantastiskt. Det är bara att plocka upp det. Och omöjligt att komma kör in på i samma stil, tack, på förhand. Jag håller mig lite mer lågmäld. Men den här sändningen börjar ändå med ett stort nytt övervakningsavslöjande. Petri. Sverige spionerar på Ryssland och skickar vidare information om den ryska ledningen till USA. Och det här berättar SVT som säger att de har information från visselblåsaren Edward Snowden. Och enligt den så ser USA Sverige som en ledande partner i spioneriet mot Ryssland. Och informationen som Sverige skickar vidare ses som unik. Det blir såklart mer om det här under morgonen och du kan läsa mer redan nu på vår sajt. Där hittar du också alla riksdagspartiers lösningar på ungdomsarbetslösheten. Man kan sammanfatta det som att de vill ha mer utbildning och jobb där man kombinerar arbete med studier. Petri Nyheter har alltså pratat med alla riksdagspartier. Svaren hittar du på sajten och du hör mer om det under morgonen också. När Pirate Bay-grundaren Gottfrid Svartholm Varg bröt sig in i Skatteverkets servrar 2011 så fick han tag på ett register från Kronofogden. Där fanns exakta uppgifter om en 500 000 skuldsatta svenskar. Men enligt Dagens Nyheter så försökte Kronofogden tona ner det där. Och så ska vi varna för Sven, för nu är han på väg. Säsongens första snöstorm i södra Sverige. SMHI har satt ut en klass 2-varning i Skåne, Halland, Gävleborg och Dalarna. Och i Gävleborg och Dalarna så kan det komma upp mot 40 cm snö under kvällen och natten. Det var morgonens första nyhetsuppdatering. Du hör mig varje halvtimme från och med nu. God morgon! Med Young Girls i morgonpasset i P3. 7 minuter över halv 7 redan och det är... Oj, torsdag. Ett slött damm slank ner i min hals. Ja, torsdag redan. Det går ju fort det här, hörni. Ja, det gör det verkligen. Jobbar ni i helgen eller? Nej, jag vet du jobbar imorgon. Sen jobbar inte jag på en vecka. Jaha, är du ledig då? Ja. Nej, men jag, det är någon bur som ska fällas upp i Göteborg. Just det. Jo, de har frågat om jag vill komma där och hänga. Och jag jobbar inte den här lördagen och ej heller måndag. Så att jag har påbörjat strax en ledighet. Ja, gott. Och du, jobbar du då i helgen eller? Ingen aning. Nej, det får man se. Inte jag heller. Det får man var se. Är det där schemat? I datan tror jag. Ja, vi har fått flera otaligt många sådana här kan ni hitta schemat. Ja, och det finns alltså inte i ett mejl utan någonstans i datan har jag förstått det som. Jag har inte... Det här låter galet! Ja. Var i datan? Ja, det vet inte jag. Om det inte finns i mejl? Nej, det sitter fast någonstans. Jag har inte varit där och kolla. Jag har inte varit där. Nej, okej. Okay. Hörrni, igår var jag såg Soran. Ja, hur var det? Jättebra. Jättebra. Jag blev stolt. Man blir liksom stolt när man sitter och tittar på folk man känner som gör bra grejer. Ja, men verkligen. Och nu har jag tyvärr inte sett hans den här föreställningen som han och Bettner är ute med. Men vi pratade om det här om dagen, Kodjo, fast det var kanske utanför radion. Ja. Det verkar ju som att de har fått mycket... Det går bra, det är många som kommer och kollar. Och det är många som... Alltså, de får bra... kritik, vad säger man? Jo, men det går bra helt enkelt. Och det är många bra försäljning och lyckat. Men och de ska ju fortsätta. Jag förstod det. Livet då måste det gå jädrigt bra om de ska fortsätta så långt in på nästa höst tycker du så. Kul, men vad roligt också att du var ute. Ja, det var på stan. Sånt är ju alltid spännande tycker jag själv. Spännande faktiskt och var ute bland folk. Ja. Ja, det var roligt. Det? Roligt också att se... Jag ska hälsa från någon.
till allihopa. Ja, ah, schysst. Ja, ah, vad kul. Han bara hälsar, jag bara, fan, klart. Just det, just det, jag ska också hälsa från någon till allihopa. Alltså, okay. Och jag har en backlog på kanske ett halvår, så alla som har någon gång sagt. Ja, ah, ja, i så fall ska jag också hälsa till allihopa från någon, om man kan ta det så långt tillbaka. Retroaktivt. Kul när man får hälsningar. Ja. Tack. Det är så kul mycket. När folk tänker på en. Mm. Var jättetrevlig. Han var där med sin dotter. Det, men mer än så kan jag inte säga. Nej. Förutom att han hade väldigt fin hy. Ja, ja, ja. Inte en rynka. Nej, det känns ju extra fint. Kanske och lite skrubbar. Rosig. Ja, han var fin alltså. Det är viktigt att skrubba. Ja, det är det. Och återfukta. Återfukta är speciellt på vintern. För det och blir torrt. Inte sola. Nej. Ja, det ska jag göra. Va? Ska du? Ja, eller sola. Jag ska vara i solen. Efter musikhjälpen. På med honeymoon. Ja, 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 men du måste ju inte. Det är inte som att det är så här, doktorn har ordinerat. Du ser lite nu, blek ut på, i vintertid, utan det är ju rent pleasure. Ja, men, faktiskt. Men om man ska ge ett råd om bra hy, så säger man väl sola inte. För ja, det gör man ju. Då kommer du få rynkor. Ja, och sola, det är inte, finns ju precis många anledningar att man inte ska hålla på och fläka ut sig i solen. Farligt. Man ska inte heller röka, då blir man vad tråkig man blir i hyn. Ja, ja, det blir grå, rynkig. Ja, grå liksom så här. Det finns ingen lyster. Man blir, ser ut som att någon har liksom askat den i ansiktet, ja, och liksom klappat ut det. Vilket och, jag tänker säkert skulle kunna vara en nyttig sak. Mm. Ja, men man blir inte snygg. Nej. Och när vi ändå är inne på det, rök inte metamfetamin. Jätte dåligt för hyn. Ja, just det där. Crack ja, lika då ska så. Vi undvika det också då. Ja, det går bara, snabbt också, gör det inte det? Take the crack pipe out your mouth. Ja. Gör det nu. Alla som sluta. Är på väg och du vill ha fin hy alltså. Ja, viktigt. Ja, vad skönt att kunna komma med lite fina tips. Skönhetstips på torsdagen. Ja, verkligen. Bra. Nu när du har tittat på den där 10 sekunder kan väl du avvara den, Hanna? RYX Berlin. Men det kan väl står det RYX. Ja. Det är ju som kan ett syntest. Kan man uttala det på svenska eller syntest? Ser du bokstäverna? Ser du bokstäverna, Hanna? Då börjar vi från vänster. Vad stod det från vänster till höger? Ja, från vänster till höger står det Berlin. Ja. Och sen med RYX. Bra. Du har 50-50 vision. Sen är det ju beroende på om syntestet är i Sverige eller England. Ja. Exakt. Det har och det vet jag, och det har inte jag heller. Nej. Inte R-Y-X den blekaste. X skulle kunna vara också. Ja, kan det vara. Ja. Ja, det där gjorde vi bra i alla fall. Nu hörni, har vi ringt till London. Astrid finns med på luren här. Hallå Astrid. Hej. Hallå dearie. Hej. Hur är det i London? Det är mörkt och det är väldigt tidigt på morgonen. Ja, är det? Hur tidigt är det? Klockan är just nu 5:45. Oj, herregud. Du har en timme för tidigt, höll jag på att säga. Hörru du, vad gör du i London Astrid? Jag pluggar. Till? Konditor. Nej, är det sant? Vad roligt. What's up BFF? Hey friend. Det låter ju som att det är jätteroligt. Jag tänker direkt på såna här konditorsserier på TLC. Va? Ja, det finns mycket sånt nu. Berätta lite om utbildningen. Vad gör ni? Vi gör lite av allt. Det är en fransk utbildning, så det är väldigt mycket franskt. Mycket franska småkakor, mycket franska tårtor. Men ibland så får vi lite italienskt med, ibland blir lite engelskt eftersom vi är i London och i England. Ja. Vad är engelska pastries? Fruktkaka. Och gör man inte någon så här julkaka-grejs också som ska stå i 6 år och hela Nej, plumpudding. Ja, men det är fruktkakan. Ja, är det den? Det är det. Aha, vad är plumpudding för någonting då? Är det också... Plumpudding? Ja. Det vet jag faktiskt inte. Det tror jag säkert att mina engelska vänner vet. Men det är ju sån här plumpudding. Tung pudding som man ska tända eld på, tror jag. Ja. Jag känner också igen det. Men jag vet inte riktigt vad det är. Men du, Astrid, kan du göra såna palmiers? Ja. Kan du göra macarons? Ja. Alltså. Hur länge har du gått på den där utbildningen? Det är en snabb kurs, så att min utbildning hittills har bara varit ett halvår. Jaha, och när är du klar? I slutet av mars. Men gud, oj, vilken underbart snabb kurs. Vad roligt att kunna vara... Och sen är du klar då och kan börja jobba? Ja, eller jag har ett diplom i alla fall. Ja. Så att jag räknas som en pastry chef. Men gud, vad roligt. Vad tänker du dig att du vill jobba med sen då? Alltså, jag är mer intresserad av bageri.
Mm-hmm. Okej. Förhoppningsvis vattnar jag väl något litet bageri där i framtiden. Men gud vad mysigt. Vart bor du när du bor i Sverige då? Jag bor i Stockholm. Du bor i Stockholm? Ja. Men vad roligt, jag, i helgen så bakade jag massa bröd och kakor och lussebullar och bara fick sån känsla för det. Jag bara, det här är det mysigaste man kan göra, alltså stå knåda en deg. Ja men det är mysigt, det är otroligt mysigt på morgonen. Är det framförallt mysigt tidigt på morgonen? Ja men det är en skön start på dagen, det är liksom det är skönt att stå där och knåda den där degen. Och är du lite förbannad också, då kan du liksom ta ut det på degen istället för att ta ut det på någon annan. Gud vilken härlig inställning, för det är ändå många som jobbar i din bransch som är såhär, åh man måste gå upp så tidigt, blä. Men du tar det från en helt annan vinkel, det är underbart att höra. Fuck you plump pudding. Fucking early bastard. Roligt. Men du, hur blir det över julen då? Kommer du åka hem eller firar du i London? Nej, jag åker hem. Skönt. Jag åker hem till familjen och släkten och allt sånt där. Ja, mysigt. Det är jättetrevligt. Ja, men de firar ju jul fel i England. Ja, de gör ju det. Det är fel datum. Ja, de gör det. Eller de tycker att vi firar fel. När jag säger till mina klasskompisar, nej men vi firar ju på julafton. Vi öppnar ju paket och sånt på julafton och vi tittar på Kalle Anka och tomten kommer och så. För det första tittar de på mig liksom väldigt konstigt här. Tomten kommer. Träffar ni tomten? Ja. Va? Ja. Gör de inte det i England? De inte. Nej, för han kom ju under natten. Ja. Lämnar ju bara grejer. Kakor och mjölk. Fan, han är väldigt mystisk och så. Liksom. Ja. Jag antar att det är en stor debatt om att vem som kör fel på fel sida av vägen också. Ja, det gör de ju. De kör ju på fel sida av vägen. Absolut. Ja, men känt. De gör allt fel. Mm. Hörru du, nu måste jag se här. Ja, men det är ju idag va? Som din syrra fyller år. Ja, precis. Åh, grattis. Vad heter hon? Hon heter Britta. Åh, vad fint. Astrid och Britta. Åh, vilka härliga föräldrar. Vilken god smak. Nu kommer min mamma bli så glad. Ja, vad heter mamma då? Kerstin. Kerstin, också fint. Ja, det är det. Fint namn. Kerstin, Britta, Astrid. Vad heter pappa? Anders. Det var lite vanligt. Men ändå okej. Det funkar. Det funkar. Men inte som Astrid och Britta. Nej, 3 av 4, det är ändå bra. Det är ändå bra. Du, vad vill du skicka för födelsedagshälsning till Britta då? Det är Mike Snow med Animal. Du har valt den. Är det eran låt då, eller hur funkar det? Det är en låt som vi båda tycker om. Vi har ganska lik musiksmak. Ja. Det är en låt som vi båda tycker om. Ja. Du, har så kul i London. Och lycka till med utbildningen. Jag ska komma och handla av dig om du öppnar bageri. Absolut, det blir jättebra. Du får rabatt också, Hanna. Tack. Absolut. Ja, och Kodjo. Ja, schysst. Hallå. Och Martina. Ja. Det satt jävligt långt inne, Astrid. Det satt så superdålig långt inne. Stämning. Gud. Nu märker man, vet ju jag på kommer att sitta där och fika dag efter dag och bara... Jag har betalat fullt pris hela veckan. Men har du inte fått den här lappen när du har fått 10:e limpan gratis? Nej, jag har inte fått den stämplar. Jag har inte fått den heller, Astrid. Tugg. Jag tror Britta är den snälla syrran i det här syskonsällskapet. Alltså, det märks på en gång. Absolut åt det faktiskt. Astrid känns som en store syrra. Ja, verkligen. Oj. Vi ses när du kommer hem sen och öppnat bageri. Så får vi se hur det går. Ja, men det blir bra. Ha det bra. Ja, men detsamma. Ta hand om det. Hej då! Hej då! Hej, hej! Mike Snow med Animal. Det var Astrid i London. Ja. Astrid. Som önskade till sin syrra Britta. Som fyller år idag, 18 år 18. Idag. Grattis Britta. Väldigt viktig födelsedag, kära någon. Och... Nu är du vuxen på riktigt, Britta. Livet kommer aldrig bli så bra som det har varit. Jo, det blir bara bättre och bättre. Från 18 blir man bättre för varje dag. Det blir, fast det kan bli också sämre fram till ungefär 26. Sen blir det bättre. Det är faktiskt sant. Mm. Det kan vara lite... Upp och ner. Upp och ner, ja, precis. Så här. Mm. Så här gör man om man vill glädja någon annan i juletid. Take it away, sister. Man går in på Sveriges Radio och säger... Gud, alltså, hur många gånger har jag sagt det här? Okej, vänta, vi kan göra så här. Alltså, jag blir liksom... Vi kan göra så här. Somna, akut somna. Vi kan göra så här. Alltså, jag skulle kunna rappa vad som helst utom en hemsida adress. Och fy fan.
fan, då har du gått långt. Alltså, alltså jag skulle kunna rappa om jag kan vad rappa som om här. Vad som helst, förutom en jävla hemsidaadress. Ja, men sverigesradio.se/p3. Ska vi göra så här till 2014? Nu har jag en idé. Så jag slänger ut live. Vi gör en jingel. Vi gör en jingel. Vi spelar in en rolig sån här, eller en tuff. Sveriges Radio. Mm. Alltså, och så bara tryck. Ja visst, istället för att någon ska sitta här och somna i direktsändning. I ilska. Och bara för att man liksom så här, nej, hur många gånger ska man bara tjata? Och nu jag lovar, nu kommer det komma. Hej, vi är tre glada kompisar på väg till... Nej, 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 nej. Det går inte att smsa. Snälla, snälla, snälla ni som lyssnar. Mm. Försök att klara av att gå in på hemsidan. Ni hör ju hur det blir. Stämningen här går åt helvete. Vi kanske kan säga önska en låt tillsammans och så kan någon mixa det och göra någon grej utav det. Okej, du tänker... Okej, ett, två, tre. Önska en låt! Du var inte med. Säg, och så säger vi... Nej, vi gör det här sen istället. Det är så tråkigt att lyssna på. Plötsligt rannsakar mig själv. Nej, vänta, nej. Glöm det förresten. Bara glöm det. Tryck på pluppen och fyll i informationen. Skit i det. Lady Gaga och R. Kelly med Do What You Want. Simon, är du där? Jag är här, hej Martina. Mycket bra, för att det är dags för nyheten här, tror du. Ja, och det ska bland annat handla om vår egen kartläggning av riksdagspartiernas lösningar på ungdomsarbetslösheten. Men P3 Nyheter klockan 7 börjar såklart med dagens stora avslöjande. P3. Sverige spionerar på Ryssland och skickar vidare information om den ryska ledningen till USA. Ja, det här berättar SVT som säger att de har information från visselblåsaren Edward Snowden. Det är SVTs program Uppdrag granskning som har fått tillgång till flera dokument som gör gällande hur betydelsefullt Sverige har varit för USA i dess strävan att spionera på och kartlägga det ryska ledarskiktet. SVT avslöjar att USA anser att svenska FRA, Försvarets radioanstalt, är en ledande partner i spionaget mot sin forna ärkefiende. I ett dokument står bland annat att FRA förser sin amerikanska motsvarighet NSA med unikt material när det gäller ryska ledare och politiker. Just detta uttalande kommer från ett dokument daterat så sent som i april i år. Det poängteras också att den underrättelseinformation som Sverige slussar vidare till USA är av sådan kvalitet att den inte fås på något annat sätt. Den betraktas som just unik. Och det berättade Maria Eksedler. Och Mats Eriksson, som är försvarspolitisk reporter på Sveriges Radio, är inte förvånad över de här uppgifterna. Vi vet att Sverige och FRA har haft ett väldigt långvarigt samarbete med USA och NSA från kalla kriget och framåt. Då var det radiospaning, radarspaning. Sen nu går en väldigt stor del av Rysslands internettrafik, mejl, olika typer av samtal via kablar till omvärlden. Via FRA-lagen har då Sverige rätt att gå in och lyssna i de här kablarna. Gör förstås det, får fram intressant information och byter det med USA. Men att Sverige skulle dela information om Rysslands högsta politiska ledning som SVT nu rapporterar, det är ju ganska känslig information, eller? Det är känslig information. Ryssland har förstås varit fullständigt medvetet om att Sverige gör det här och siktar så högt upp som möjligt. För Sverige vill ju ha så bra information som möjligt som vi kan byta med USA och andra NATO-länder för att få så information tillbaka. Vi får se hur Ryssland väljer att reagera på det här. De fick ju kännedom om det här redan 2008 i princip och reagerade småsurt då. Det beror på vad de väljer att göra. Personalen på ett HVB-hem i Borlänge blev inte pigga av kaffet. Istället så började det brusa i kroppen, berättar de. Och anledningen var att en av killarna som bor på hemmet hade spetsat kaffet med sömnmedel. Och på botten av kannan så hittade personalen medicinrester också. Nu har de anmält det här både till polisen och Arbetsmiljöverket. 19% av ungdomarna i Sverige är arbetslösa och i tre regioner är det mer än 25%. P3 Nyheter har pratat med alla riksdagspartier om hur de vill lösa ungdomsarbetslösheten. Så här säger till exempel folkpartisten Christer Nylander. Det viktigaste är att se till att fler lyckas i gymnasiet och att lärlingsanställningar blir vanliga. Och på P3 Nyheters sajt kan du se alla riksdagspartiers lösningar på ungas arbetslöshet. Idag varnar SMHI för kraftiga vindar i södra och västra Götaland när ett regnoväder drar in under dagen. I Svealand så sprider sig snömoln åt nordost och i norra Svealand och sydligaste Norrland kan det bli en hel del snö. Mellersta och norra Norrland får halvklart till mulet och en del snö där också. Från några plusgrader i söder till ner mot 10 minus i norra Norrland. Det var P3 Nyheter klockan 7, tillbaka till morgonpasset.
Morgonpasset i P3. Älskar.